Ja. Följaren av sagan. Fuck min stortå. Nu vet jag, alltså jag stod min stortå häromdagen. Han är en fjant alltså. Fuck you. Gå och lägg dig. Gå och lägg dig så. Vet inte vart den är. Den är där. Aj! Ska jag få min sko? Ska jag köra in dig i garaget? Jag ska sätta på min sko. Så där blir det när man råkar krascha från till man stenar. Backa en gång då. Vad har hänt med den? Dra upp med den. Gå och ta ett annat flygplan då. Nej, jag får inte plats.